Det var inte roligt förra veckan. Vadå? Jag har knappt hämt, jag sover dåligt om nätterna. Nej, du har varit lite nervös och konstig här. Ja, fy fas. Jag fastnade jävla en hiss. Fy. Ja, det var så jag blev ståendes inlåst i denna hiss i 45. Jag fick sån här cellskräck. Jag tänkte jag kommer aldrig ut. Men sen så kom de. Men det var jävla vad det var i otäckt. Fy fas, det är säkert man får sån klass och förvä. Ja, det får man. Åh, främst. Jag var likadant. Vi var, ja, på tal om det, det har jag varit med om. Jag vågar knappt prata om, för då får jag nästan sån här ångest. Så blev det ju. Hur hände det för dig? Ja, jag var inne och skulle handla julklappar till fruan. Ja. På flaggen där. Så vi ville åka upp på flaggen i rulltrappan där. Ja. Och skulle upp där till Intersport. Ja. Hon skulle ha nya joggingskor. Ja. Ja, hon joggar inte, men jag ville hon skulle börja jogga. Och när vi är halvvägs upp, Peter, så bara... gnistlade till. Så jävla stannade rulltrappande. Blickstil alltså. Tog tvärstol. Blev stående där 1 timme och 23 minuter. Vad säger du? Fy fan vad hemskt jag gör. Det var offa här. Vad menar du? Så jag skrek flera gånger. Så jag bara, skrek. Jag fick sån där panikångest. Ja, vad gjorde du så för? Jag blev stående där 1 timme och 23 minuter. Ja, varför gjorde du så? Vad skulle jag göra då? Hur kunde ni för fasen ha satt dig ner? Ja, det kunde jag ha gjort förstås.